Magnus, för de som inte känner till det, kan du beskriva Safeture? Safeture är erbjuder tjänst för anställdas säkerhet och vi jobbar med globala kunder av hela världen. 2500 kunder riktar oss framförallt till säkerhetsansvariga men även till HR-chefer och riskansvariga på bolagen. Hur man helt enkelt man tar hand om de anställda och ser till att de känner sig trygga i sig att utföra sina arbetsuppgifter. När de är ute och reser eller jobbar hemifrån eller är iväg, då är det då vi kommer in, det är då vi hjälper till. Och Magnus, du är relativt ny som vd. Kan du berätta lite om dig själv och din bakgrund? Ja, jag är absolut ny som vd här. Jag kommer från startup-världen och mediebranschen faktiskt. Otroligt spännande branscher. Senaste bolaget heter Strössel som jag lämnade här för ungefär ett år sedan. Jag sitter kvar i styrelsen i det bolaget. Jag var nominerad som årets entreprenör i Sverige på grund av det arbete jag gjorde där. Och Strössel vann bara här om veckan faktiskt ett pris för det snabbast växande techbolaget i Europa. 19 000% växte jag det bolaget på 4 år. Så det var en spännande resa. Ni skrev man kan säga att jag går från att ha varit i en startup till att nu bara är en grown-up. Ja. Och ni skrev i augusti att ni planerar att sälja ert innehav i Travelogics exakt, för att fokusera på kärnverksamheten. Det är nu gjort. Hur såg den processen ut? Jag ska backa lite grann och anledningen till att vi genomförde köpet av eller förvärvet av Travelogics var för att någonting vi såg var vikten av att kunna komma åt anställdas resebokningar. Så vi, inte bara vi vet var de befinner sig utan också när de är på väg någonstans. Och Travelogics hjälpte oss att göra alla de här integrationerna med de stora resebokningssystemen som finns över hela världen. Från Amadeus och Travelport till Airbnb och Uber och liknande. Och det jobbet är liksom genomfört. Och då såg vi att vad är det för ytterligare beröringspunkter bolagen emellan? Det var inte jättemycket liksom. Så att för ett resonemang med Travelogics och de som drev det och sen så beslöt vi att dela på oss. Så det slutade till och med att vi fick arbetet gjort och en liten reavinst ovanpå på det. Ni har nyligen signerat ett avtal med Falk om medicinskt fokuserad version av er app. Berätta mer om appen och hur ni ser på möjligheterna inom den nischen. Ja, vi har ett antal partners inom medicinsk assistans, säkerhetsassistans och liknande som är otroligt viktiga för oss. Väldigt bra partners. De har ett tjänsterbjudande och vi har ett teknikerbjudande. Och det vi har gjort är att vi har utvecklat en vidare funktionalitet på vår befintliga app. Men som de brandar under sitt varumärke, som egentligen medicinsk information. Det riktar sig framförallt till deras försäkringskunder. Så den delen av affären kommer inte vi att blanda oss in. Det fördel med det är att när det utvecklas så kommer vi att inkludera det i vårt övriga erbjudande. Så blir en del av vår plattform. Den 25 oktober kom ett offentligt uppköpserbjudande från Adma Förvaltning. Det är nu genomfört. Är det här någonting som påverkar ongoing business och kanske kan du säga någonting om hur har de anställda upplevt det här? När jag kom in så ägde Adma och Greg då 29% av bolaget. Han låg väldigt, väldigt nära budpliktsgränsen. Och sen så när det hände saker i bolaget, förstod mer tydligt vad det är vi pysslar med och förstod vad jag hade för planer för bolaget framåt. Och då beslöt han sig för att köpa på sig mer aktier. La budet. Och jag tror att han kom upp i 61%, så faktiskt en majoritet av bolaget som han lyckades förvärva i det här. Och kursen har ju verkligen rusat. Så att, nu är det dags att leverera på det. Men som sagt, jag kom in i bolaget inte för att ärva en strategi utan för att lägga en strategi. Och det är ju den som stöttas. Dessutom av en investerare som har gått om pengar, så det är super. Kan du säga någonting om uppfattar alla det här som positivt? Eller? Ja, det måste jag säga. För det är ändå en trygghet att veta att skulle man behöva någonting för att förverkliga så finns det tillgängligt. Så att, det har varit positivt rakt igenom. Avslutningsvis då, vad fokuserar ni på just nu och framåt? Nu är det att styra om det här bolaget som traditionellt sett har varit mer av ett IT-bolag. Vi har levererat lösningar till kunderna till att ha en hårdare, tajtare paketering. Man kan säga att vi går från att vara ett IT-bolag till att vara ett software as a service-bolag. Och det innebär saker kring organisationen, hur vi säljer, hur vi levererar och hur vi marknadsför våra produkter och tjänster. Stort tack, Magnus. Tack.